ser ju himla obehagligt ut. Att försvinna? Det är som att dö. Jag försöker att hålla mig inomhus, faktiskt. På grund av att jag kan förstöra någonting. Jag kan skrämma slag på folk utomhus. Vad fan? Man kan inte bara låsa in sig för det. Så nu en presentation av Permobil. Först ett vänstervarv. Och så ett högervarv. Men så mycket mindes jag från nazisttiden att kvinnor med denna sjukdom inte fick ha barn och skulle steriliseras. Herren sina trogna vårdar. Jesus sa, den som i mitt namn tar emot ett sådant barn, han tar emot mig. Bär dem upp på faders armar. Klockan ett så fick jag ett jättestort anfall. Mitt på dansgolvet. De gånger man då sökt efter kontakt och man har träffat kvinnor så har man ju då mött en erfarenhet att många som är rädda. Ännu mer pinsamt var ju när vi kom till sjukhuset och läkaren var jätteförbannad för att jag hade druckit. För att det får man ju inte göra. Man har epilepsi, då måste man vara nykter jämt. Det här gör du på hakan bara lite grann. Där. Det som har förändrat mitt liv mest, det var att jag fick en ny tablett. En vecka senare var jag anfallsfri. För mig så var det lättare att komma ut som bög än att tala om på mitt jobb att jag var epileptiker.